Så prästen ville ha sagt: av jord är du kommit, till jord ska du bli. Ska vi se i papp och papir. Oj. Mat. Här står det chakva, kaffe. Chakva, kaffe. Matavfall. Av jord är du kommit, till jord ska du bli. Så vi en korona, den ska väl i. Så här har folk nog varit lite uheldig när de har sorterat. Så plötsligt. Ett popcornbäger, lite papper och jag ska från Lunda. Matavfallet vuxer ju något helt utroligt. Perfekt. Ja. Når vi nu är färdig med Mjøndalen-kampen så har jag en dröm och det är att jag finner superboxen så här. Det kan inte bli bättre. Och så vill jag lätta mitt arbete för jobben min är inte att stå och sortera söppel. Men i Bodø så har vi så suverent publikum at de lærer på under et øyeblikk. 13.6, klokka 8, så ser søppelboksene sånn ut. Og dermed så kan jeg glede meg mye mer over 3 poeng og atter en hjemmeseier.